Vi befinner oss utanför Gränby ishall i Uppsala. Här anordnar Svenska Hembryggarföreningen Svenska mästerskapen i hembryggd öl 2012. Här inne har vi 470 stycken olika öl som tävlar och vi har 150 stycken utställare som visar sina alster. Öl, det har vi ju bryggt i över 7000 år. Men varför har intresset ökat så markant de sista åren? Ja, svaret på den frågan kanske finns här inne. Men först ska vi fördjupa oss lite mer i ämnet. Öl klassificeras på många olika sätt. Och för många finns det bara lättöl, folköl och en stor stark. Men om man botaniserar lite bland hyllorna på Systembolaget så upptäcker man numera en uppsjö av olika sorters öl. Och det blir fler för varje år. Ett par frågor som hembryggarna får är om det blir gott att brygga egen öl och om det är lagligt. Svaret är tacksamt nog ja på bägge frågorna. Det blir minst lika gott eller godare än det öl man köper. Och det är helt lagligt att brygga öl för husbehov. Men man får inte sälja hembryggd öl. Det är som bekant enbart Systembolaget som får sälja alkoholhaltiga drycker. Det finns, som vi nämnt, olika typer av öl. Man kategoriserar öl som underjäst, övergäst eller spontanjäst. Underjäst öl är det som folk kanske i allmänhet förknippar med öl, en vanlig lager eller pilsner. Övergäst öl däremot är en ale, eller en bitter, eller en stout. Den här kan ta lite tid. Så får ni på de där korkarna. Markera! Ja, jag står här med Lennart Köhler, en av utställarna på Hembryggar SM. Vad är det för någonting du ställer ut idag? Jag ställer ut tre ale. Det är en öl som heter Panther och den står här borta. Det är en oatmeal stout, alltså en stout med havre som blir lite mjukare än en vanlig stout. Sen har jag här i fotbollsbenet här så har jag en säsong. Och den hyllar de trogna fansen. Och därför heter den Season Ticket Holder. Det är en fruktig, vinös belgisk ale. Och sen har jag flaggskeppet här i Trekvartista 10. Som hyllar spelfördelaren på det gröna fältet. Ja, jag ser att du har genomgående fotbollstema. Är det så att fotboll och öl hör ihop, eller? Jag tycker att fotboll och öl kan höra ihop, men inte på planen och kanske inte på läktaren. Men efteråt så går det alldeles utmärkt med fotboll. Ja, här har vi Örjan Berglund från Uppsala Hembryggarförening. Vad är det ni brygger här idag live? Ja, då brygger vi en Oud Bruin här bara för att visa de som är här hur enkelt det kan vara att brygga öl. Ja, det här ser ganska avancerat ut tycker jag. Kan man inte ha någon enklare utrustning? Ja, man kan ha enklare utrustning, men då blir det mer hantverk när man brygger. Och många gillar ju även det, men det räcker med en kastrull och en spis faktiskt för att brygga öl. Och det blir lika bra. Det är så, ja. Ja, för jag funderar på varför det verkar vara väldigt stort intresse för ölbryggning nu. Har du någon aning om varför det har blivit så mycket intresse? Jag tror att det börjar kanske med de här amerikanska mikrobryggerierna som exploderade. Förut var ju amerikansk öl ganska dålig, eller ja, ointressant om vi säger så då. Men sen släppte man ju på det där och började få massa små bryggerier. Och sen var det väl även här i Sverige då så fick vi lite mindre bryggerier som Oppegårds och Slottskällan här från Uppsala bland annat. Och även för oss hembryggare då så har det liksom intresset tagit fart. För det går ju att göra öl som är godare än det man kan köpa. Och man kan ju då bestämma själv vilken typ av öl man vill ha. Det är väl det som är lite av finessen. Här har vi
varit tre glada besökare. Säg några bra ord om svenska mästerskapen i ölbryggning. Alltså ölen är fantastisk. Vi har ju hittat på en egen tävling. Förra gången vi var här, eller inte just det här då, men då klämde jag in med 54 pilsner. Ja. Så nu ska vi slå mitt rekord på 54 öl. Ja, och de säger att de leder och det lär tvista. Ja, som Johan sa innan här så har vi 60 redan klossat. 60 öl, imponerande måste jag säga. Jag tror jag uppe i typ 10 kanske. Och vi siktar på 70. How do you like the Swedish championship in beer brewing? I love it. Right. Did you find any good English bitter? No, not English, but I found a German-Australian hops beer. Perfect. Right. Did you find any nice Swedish lagers? Yeah, of course. They're all good. Nice Swedish blondes? Of course. Ja, som ni har sett är ju intresset för ölbryggning väldigt stort. Och på internet naturligtvis finns ju all information man kan önska sig. Recept, humlesorter, maltsorter och så vidare. Men är man nybörjare och vill starta själv så tänkte vi faktiskt ge en liten snabbkurs i ämnet. Ja, idag ska vi brygga en helmaltsöl av typen pale ale. Och till det behöver man de fyra ingredienserna som finns i öl. Malt, humle, jäst och vatten. Här har vi lite malt. Det här är karamellmalt som ger kropp och smak. Den är färdigkrossad redan. Här har vi chokladmalt. Den är inte krossad. Och chokladmalt, den är rostad som ni ser. Den ger massa god smak och färg. Här är humle, humlepellets. De kryddar man med senare i koket. Oj. Och så ska vi ha i pale ale malt också, 3 kilo. Det har vi färdigkrossat redan. Sen det sista man häller i är jäst. Här har vi en ale-jäst. En torrjäst som är enkel och smidig att använda. Första steget i bryggningen är att man ska lägga malten i varmt vatten. 65-68 grader ungefär. Och sen måste man kunna sila bort malten från vattnet. Och det som blir kvar då kallas för vört. För att kunna sila, ja, kan man ha en falsk botten. Här har jag hittat en gammal pizzaplåt. Visar sig dyga utmärkt till ändamålet. Och för att man ska kunna tappa ut vörten här genom kranen där nere så måste vi ha ett par distanser. Så lägger vi ner den falska botten på distanserna. Så, nu ska vi fylla på med varmt vatten. Ja, då har vi fyllt upp den här dunken, eller hinken, med 18-19 liter varmt vatten. Det ska vara ungefär 65-70 grader. Då kan man kolla med termometer här. Och vi har 65 grader. Ja, den här chokladmalten som vi ska i, den måste man ju krossa egentligen. Jag har hittat här på Loppis en gammal köttkvarn som går att använda. Den är inte jättebra, men det funkar i alla fall. Då kommer den ut där i de stora bitar. Det är så pass lite malt som ska i här, så då går det bra. Men ska man stå och köra 5 kilo i den här, så då skulle man nog inte orka. Men 50 gram här går bra. Då ska vi ha i våran malt. Det har vi förberett här. Här har vi chokladmalt, pale ale malt. Karamellmalt. Lite grann. Det ger god smak. Ja, då var all malt i. Nu ska den här ligga en timme här och dra ur allt socker. Det är det man gör då. Och därför ska jag lägga en hel timme, och då är det bra att isolera. Jag har isolerat den här tunnan med ett vanligt liggunderlag bara. Många vet jag använder en kylväska istället. Det går ju lika bra det. Det finns lika många sätt som öl kanske att göra det här på. Här har vi Björn Pettersson, en medaljör i mästerskapen. Du måste berätta om vilken öl du har vunnit medalj med. Ja, det är en öltyp som kallas Helles, Münchener Helles. Det är ett ljust öl. Malten dominerar, det är inte mycket humle i, lite beska bör det ju vara i grunden, men ett öl som bryggs nere i Bayern. Och där. Okay. Låter som någon form av pilsner?
Ja, det är väl ursprunget till alla de här ljusa ölen är ju en pilsner, men det här är väl lite mjukare, inte så beskt och inte så humledominerat. Låter gott. Du har två öl här också. Finns det en medaljöl här, eller? Inte i domartävlingen i alla fall. Det är ju folkets val, det är därför vi är här. Och det ska ju folk rösta sen, och då får vi se. Det är inte klart än. Okej, vilken är bäst? Det är svårt att säga. De är så olika. Så. Du får välja en. Spännande att prova. Ja. Ja, det här är ju så speciellt, det här ölet. Men jag tar väl en pilsner. Pilsner går bra, det är varmt och soligt idag. En redig pilsner som vi säger på Östgötska. Det är det som har fått namnet. Luktar gott. Den här skulle också få medalj om jag var domare. Det var tacksamt. Här har vi Jan-Erik Svensson. Han är huvuddomare i Svenska mästerskapen i ölbryggning. Jag tycker det är oerhört intressant, Jan-Erik. Hur kan man bedöma öl? Det finns ju hundratals fantastiska öl, men någon måste vinna. Hur gör ni? Så det viktigaste nästan, som i alla tävlingar, är att man definierar egenskaper för olika klasser. De är ganska snäva och precisa. Och det handlar inte bara om att det ska vara gott, det ska vara liksom rätt för typen också. Okej, jag tänker alltid att öl ska vara gott, men du säger att det är mer än det. Kan du säga mer om typerna? Alltså, varje öltyp har ju sina, kan man säga, idealegenskaper. Jag brukar jämföra med att tävla i friidrott, att det är jätteroligt att hoppa långt, men om man gör det som sprinter får man ingen medalj där, utan det gör man i längdhoppsgruppen. Jag menar, vi har klassen för ljuslager, där finns det underkategorier som tjeckisk och tysk pilsner, ganska välkända humlebeska typer. Vi har kraftiga saker i belgisk stil med mycket frukt i doften. Vi har syrliga öl, vi har svarta öl, vi har öl i amerikansk stil, engelsk stil. Alla de har sina definitioner. Ja, jag tror jag förstår. Jag har smakat många öl här. Väldigt många amerikanska ale tycker jag det verkar vara här som smakar citrus. Är det någon öltyp som dominerar nu, eller? Man kan säga att sen drygt 10 år tillbaka så har det kommit väldigt starkt i Sverige, och det mattas inte. Jag har pratat med många andra som har provat mycket precis som du. De säger just att det är de här citrushumle friska ölen som fortfarande dominerar. Så där, nu har mäsken här stått i en hel timme och ska kokas. Då tappar vi ur den här i ett annat kärl för kokning. Sen kan man också fylla på med lite varmt vatten och få ur det sista sockret. Det kallas för att man lakar ur det sista då. Ja, för att spara lite tid så kan man slå på värmen och sätta igång och koka här under tiden som man tappar ur vörten. Det här kärlet har en inbyggd värmeelement som gör att det kan koka. Så kan man skumma av lite, det första som kommer upp här. Det är en massa proteiner som vi inte vill ha, den skummar vi av. Nu har vi fått igång ett bra kok här, och då är det dags att hälla i första humlegivan. Det var det här humlet vi vägde upp. Det är bitterhumlen som ska i nu. Nu ska det här koka i en timme ungefär. Och efter 30 minuter så ska det i en till humlegiva som blir aromhumle. Och sen efter ytterligare 15 minuter lite mer humle. Så, nu tar vi och öser ur maltresterna, eller drabbel tror jag faktiskt att det kallas. Som vi har sugit ut allt socker ur. De här maltresterna är ganska gott att baka bröd på faktiskt, om man vill göra det. Jag har provat någon gång. Man kan blanda ut i degen då, eller in ett par deciliter sånt här. Det blir riktigt mustigt och gott bröd då. Nu är koket alldeles strax färdigt, och det är dags att kyla vörten till en temperatur som gästen tål. 100 grader tycker jag inte gäst om, utan de vill ju att det ska vara 25 grader ungefär. Och då kan man ha en kylspiral som jag har byggt här, utav lite kopparrör. Då kör man kallt vatten genom den och stoppar ner det här i sin varma vört, och då sjunker temperaturen mycket snabbare än om den bara får stå.
Ja, nu är kokningen strax slut här om 30 sekunder och jag ska slänga i den sista humlegivan. Det här är en blandning av en engelsk humle som heter Fuggle och en amerikansk som heter Columbus. Och det är ju humlen som man kryddar ölen med. Så när man häller i humlen och vilken humlesort bestämmer väldigt mycket hur ölen kommer att smaka. Det finns ju massor med recept på internet man kan hitta. Utav både kloner av kända öl eller hemmagjorda recept. Kokningen är färdig, dags att hälla i. Sådär, kylningen är igång här. Den vattnet som går in är kallt. Kanske, inte vet jag, 10 grader. Det som kommer ut här just nu är väldigt varmt. Men om en kvart ungefär så kommer det vara runt 20 grader här. Och då kan vi slänga i jästen. Jästen är också jätteviktig för ölen. En sån här ale så spelar ju jästen en stor roll. Då ger jästen en viss smak till ölen då. Men om man gör en lager eller pilsner, då ska inte jästen smaka så mycket. Men just nu gör vi ale för att det går snabbare och enklare. Ja, här har vi Petter Olsson som är representant för Svenska Hembryggarföreningen. Ni är med, du är med och anordnar SM:et här i år. Jag är inte med och anordnar själva SM. Jag gör tidningen tillsammans med några andra. Så vi har valt att ha ett litet bord här med tidningen. Vi tar upp ett ex. Vilken är den sista? Det här är den senaste. Okej, okay. Alla som är med i föreningen får den här tidningen hem, eller? Ja, precis. Den kommer 4 gånger per år. Så blir man medlem så kommer den automatiskt. Och den kan man läsa olika tips om hur man brygger öl och hur man inte brygger öl, eller? Precis, den går igenom lite recept, teknik, vi har lite, vad heter det, recensioner på böcker. Brygger du öl själv? Ja, det gör. Vilken är din favoritsort? Oj, beror på tillfället. Det är blandat. Ja, det är bra svar. Här har vi en till utställare. Det är Alexander och Arvid. Vi har 2 stycken härliga öl. Happy Hoppy och Bohemian Rhapsody. Är det er första gång på öl-SM? Andra gång faktiskt. Ja. Andra gången, okej. Okay. Första gången var förra året, eller? Precis, förra året. Ja. Har ni några planer på att ta medalj i år? Kanske inte med de här, eller? Det... Man kan ju våga drömma. Men det är inte riktigt tävlingsöl, det är mer bruksöl. Det blev 180 liter av varje och då kan man... 180 liter? Men jag trodde man bryggde småskaligt här liksom. Det låter ju som ni konkurrerar med Pripps, eller? Ja, alltså vi har bryggt småskaligt i flera år nu. Men för 3 år sedan, 2,5 år sedan... Ja, så investerade vi i ett lite större bryggverk. Så vi har en kokvolym på ungefär 135 liter. Så brygger vi mycket nu inför midsommarfest med mycket vänner och sådär. Ja, det låter ju underbart tycker jag. Jag gillar namnen, Bohemian Rhapsody. Vi tar och fylla på lite. Ja, gärna. Underbart med hembryggd öl. Här möter vi Original Gravity, OG, som på den här ligger på ungefär 10,47. Tror jag kommer vara alldeles utmärkt, för det ska här bli en ale som inte är så alkoholstark. Det är så att ju högre siffra man har här, desto starkare blir ölen. Och det man gör är att man mäter OG, Original Gravity, alltså densiteten på vörten eller ölen här, innan den har jäst. Och sen mäter man då när den har jäst färdigt och då kommer det vara ett annat värde här. Kanske 10 eller något sånt. Och skillnaden i det, det är det som gästerna har ätit och producerat alkohol utav. Och då kan man räkna ut hur stark ölen blir. Så, nu är vi nere på 25 grader ungefär. Då kan vi ta ur den här kylspiralen här då.
Björslevern ska vi göra en whirlpool. Det är för att samla ihop humleresterna. Då blir de, hamnar de i mitten där, när man tappar där man sätter lite snurr på det. Ser kanske inte så jättegott ut än. Men om ett par veckor kan jag lova att det ser betydligt godare ut. Nu ska vi vänta lite så det här snurreriet här stannar och det sjunker ner lite grann på botten. Nu är det viktigt att man försöker hålla rent allting. För nu är det här mumma för bakterier och vildjäst och allt möjligt. Så på med ett lock eller någonting så ingenting trillar ner. Jäskärlet här ska också vara stängt och rengjort innan vi tappar ner i sista jäskärlet här. Vilket vi ska göra snart. Nu är det sista momentet innan jästen ska i och då tappar vi över i jäskärlet. Man skulle ju kunna jäsa i den här kokaren, men det är bra att skilja bort ölen, eller ja, vörten då, ifrån humlen som jag haft i och även lite andra proteiner och grejs som har trillat ner till botten. Så då tappar vi över här. Sen är det också bra när man gör så här så syresätter man vörten. Och det gillar gästen. Gästen behöver syre för att jobba på bra. Och nu vet vi att det kommer att bli mycket syre i vörten. När den faller ner här genom luften. Ja, allra sista momentet nu. Det är ju att tillföra gästen. Här i har jag gäst som jag odlat upp från en flaska. Och det är ganska bra att göra så faktiskt. För att då får man gäst som är väldigt aktiv, pigg och sätter igång och jäsa på en gång. Men något som är betydligt enklare då och snabbare, det är ju att använda färdig jäst. Till exempel ett sånt här paket med torrjäst som var min backup då, om inte den här lilla kulturen hade satt igång. Men det här är bara att vräka ner i hinken här så är det färdigt. Klart. Så, nu har vi fyllt på lite vatten här i jäsröret här också. Det är bra för då kan man se att det bubblar där och det betyder att gästen jobbar. För när gästen jobbar då produceras koldioxid och det kommer ut här. Och kvar i ölen då är alkohol som bildas. Och det får inte komma till syre, det är därför man har helt stängt här. För kommer det till syre så då funkar inte jäsningen som den ska helt enkelt. Ja, nu har tunnan stått i ett dygn här och vi ser att jäsningen är i full gång för det bubblar i röret. Och det är kolsyra som bubblar ut och alkohol blir kvar i tunnan. Dagen börjar lida mot sitt slut. Man har fått väldigt mycket god öl i magen. Och jag vet vad jag ska göra nu i alla fall. Jag ska åka och köpa malt, humle, jäst och göra min egen öl.